man är i salat som är obligatorisk, så finns det ingenting nästan som man kan göra för att avbryta den salat. Wallahu a'lam. Så mycket jag vet. Om det är en salat som är obligatorisk, förutom om till exempel det går ut luft, wudu förstörs, såna här saker, så kan man avbryta sin salat. Men wallahu a'lam, och detta är vad jag vet, yani inte om jag har rätt eller fel, men man kan inte avbryta en obligatorisk salat på grund av att det ringer. Yani telefonen ringer, så det man svarar. Det finns en bror i Göteborg, det var, jag tror det var Tarawih eller det var en bön, så en bror, telefonen ringde hela tiden. Och den brodern, yani han var så inne i salat, han bryr sig inte om telefonen. Men egentligen man kan stänga den. Men han fick för sig att han ska inte stänga den. Så den brodern som var bredvid honom, han tog upp, han går, han sänder i hans ficka. Han sa, hallå, han ber nu. han tog hand om situationen istället. Nej.